Ja, Hasse, en stark och lovande start fick ni på Hockeyallsvenskan. Men efter 4 raka segrar så hände någonting. Spelet börjar gå i baklås. Berätta. Ja, det stämmer. Vi har ju inte spelat kanske lika bra. Eller jag brukar säga så här, att det kanske inte var lika bra som vinsterna blev. Och det kanske inte är lika dåligt som förlusterna är. Så att man brukar kunna säga så, att det är inte alltid resultaten som... Man ska inte alltid titta på resultaten utan titta över prestationen. Men helt klart är att det har blivit något sämre, det måste jag säga. Men du, berätta, vad är det som händer i spelarnas huvuden när det blir så här? Jag tror att det hamnar i grund och botten att det blir ett visst övermod, och att man inte följer det vi pratar om varje dag till punkt och pricka. Och då brukar det ofta bli lite jobbigt att hitta tillbaks. Men samtidigt så vet vi att det här är ett lag som är ny tränare. Det kommer vara en process, och det har jag sagt från första början, att det är inte ett quick fix, utan det kommer ta sin tid innan det kommer fungera fullt ut. Gör du något speciellt när de här tankarna dyker upp i huvuden på dem? Nej, vi jobbar utifrån våran plan helt och hållet. Vi följer våra grunder och vi jobbar utifrån våran plan helt och hållet. Du, dina intryck av Hockeyallsvenskan så här långt? Nej, den är bra, och det visste jag, att det finns liksom inga strykpojkar, utan det gäller verkligen att vara på grejerna för att vinna hockeymatchen. Mm. Nu senast blev Marcus Oskarsson axelskadad och blev borta ett längre tag, vad jag förstår. Hur ser det ut i övrigt inför matchen kväll? Nej, annars är alla friska och hela, så att det enda skillnaden är att det är fler juniorbackar som får möjligheten att visa upp sig. Och det är ju bra för våran utveckling. Du, Timrå har ju också börjat förlora lite grann på sistone. Vad vet du om dem? Vi har ju mött dem 2 gånger och vi vet att det är ett mycket bra lag. Och de leder ju serien som sagt var. Så att det här blir en tuff kraftmätning ikväll. Surströmmingsderby, slaget om Västernorrland. Man skulle kunna säga att kärt barn har många namn. Hur har ni förberett er inför den här viktiga matchen då? Vi har förberett som vanligt, och det är ju som en match i mängden, även om det kanske är lite mer känslor på, i och med att det är derbymatch och mycket folk och allting så här. Så att det kommer nog bli en härlig inramning och en härlig match, va? Hur vill du att dina mannar ska spela kväll? Jag vill att de ska spela bra. Är det speciellt som du vill lägga fokus? Vi pratar mycket om vissa saker självklart, men det är väl ingenting som jag går ut i media med. Men vi pratar om viktiga saker som blir viktigt ikväll. Vi får önska lycka till. Tack.